Ey, sehr fresh. Åh, oh, det var inte här i alla fall. Ja, det var inte här. Nej, nu kör vi bara förstås. Vi kommer från Östersjö urfolksförening är vi. Och vi vill veta hur vi ska överleva. Jaha. Mm. Men det har vi i Brandbergen nu. Nästa kurs. Nej, det är... Hon vill ha en egen kurs också. Vi vill ha här och nu. Inte riktigt kurs. Men samtal om... hur människor ska få mat ifall det är slut på el, typ 2 veckor. Ja. Mm. För du vet, det är ju ja, det är den militärövningen nu. Det är ju den vi kallar 72 timmars kurs egentligen. Ja. Det är ju den. För 72 timmar är ju bara... Ja, det är 72 timmar egentligen. Men det är, du kan ju förlänga den tiden hur längre än sen vill. Jo, men det är ju vad MSB har beräknat tydligen då. Tre dygn ska vi klara oss själva tills kommunen. Eller samhället överhuvudtaget. Men sen kan det ju ta längre tid, det vet man ju aldrig. Men samhället får ju svårt också när allting... Vi har ju aldrig haft det. Så där. Vi kan inte ens prata med dig mer än så här i dörren? Ja. Ja, men honom kan vi prata lite. Prata med mig i lördag alltså. Jo, men han killen som håller i det. Han, du kan ju få telefonnumret till honom och prata med. Mm-hmm. För att vi Tänkte jag på att göra det, det kunde ha gjort också. Ja, visst. Ja. För att vi har ju liksom ingen kurs nu. Nej, men vi får svar på ifall ni har matransoneringskuponger. Nej. Vi har inget sånt där alls. Agnes, kan du ringa senare? Kom hit. Dagget tog jag. Vad stod du? Fan, vad är det fast? Men matransoneringskuponger är ett som är väldigt viktigt att ha, så att alla får ju... Jo, men det är samhället som ordnar i så fall. Det är samhället, det är ingenting. Man måste ha konkreta ansvarsmänniskor som har skrivit under kontrakt för det här. Vem tar ansvaret för det här? För att... vi kommer att få mat ifall det finns ingen... Ja, det är ju samhället. Samhället är ingen person som kan fällas ifall det inte händer. Det måste finnas konkreta människor med konkreta... Jag kan ju säga så här, i Haninge kommun alltså, så har ju en som är samordnare kan man säga. Han sitter ju alltså i kommunhuset. Okej. Okay. Och han är ju den som är högsta chefen för över oss också. Okej. Okay. Och han har ju ett ansvar där. Och vad heter han? Men det är inte bara han ensam, utan det är alltså en stödgrupp. Alltså. Det är en från varje nästan, vad heter det, när jag sitter i nämnden och sånt där. Ja. Men vad heter han då? Bo Jensen. Jag har skrivit till honom, han har inte ens svarat. Nej. Ja, han har så mycket för. Men du går djupare in i problemet. Ja. Jo, men någon måste göra en djupdykning.
Jag har akvalang på. Om vi kommer tillbaka till andra världskriget ungefär. Ja, just det. Jag hade kuponger. Jag har väl några kuponger kvar. Har du det? Det har jag. Ja, men vad fint. Då kan vi kopiera upp dem. Personkort tror jag det heter. Vad man nu fick på dem, det vet jag inte. Men jag, som jag sa till dig, det blir en affär på det där då, i så fall. De som har, va, de behöver ju inga kort. Jag menar, de har ju självförsörjande jordbruk och sånt där som klarar sig själva. Jo, men i staden, det är ju dödsläge i stan. Du får odla i stan, det har jag hört. Jo, men i parken, inte i vinter. Nej, jag förstår tanken att gå lite längre bort än 72 timmar. Mm. Jo, men mormonerna har ju ransonerat för ett år, har jag hört. Ja, jag trodde jag för mig det. Jag vet inte om de har det längre. Om, de visar program före 2000. Mm. Så visade man program ifrån Amerika. De här som trodde att jorden skulle gå under 2000. Millenniumskiftet, att världen skulle stanna eller någonting. Ja. Så de bunkrade upp, de visade program. Alltså, jänkarna var ju totalt vansinniga på att bunkra upp. Byggde ju alltså skyddsrum och så. Jo, men det kanske kommer nu till nytta för nu håller du på att rasa ihop. Ja. Putin har ju ställt upp det här perimeter. Det var inte där när jag var en som frågade, vad gör ni om Putin kommer, frågade mig. Ja, just det. Där. Men han har ju igår tryckt på perimeterknappen, vilket innebär att ifall någonting händer honom så kommer 11 kärnmissiler att avgå. Ja, men då behöver vi inte tänka på någon mat efteråt. Det blir inget kvar utav oss. Nej, men vi är ju lite en bit från Stockholm ändå. Nej, men det är inte så långt. Det beror på jag tror de har mätt en gång ifrån Gamla stan. Mm. Om du släpper den över Gamla stan. Mm. Så har du då gjort ringar ut. Så då ligger vi rätt bra till, rätt långt. Mm. Det är bara 2 mil. Men vem är strategiska punkterna runt om i Stockholm? Det kanske är Berga. Riksdagshuset. De gjorde ju en film på det där, en serie som gick. Men när man sprängde riksdagshuset. Och sen, ja, men de har ju skyddsrum under där, så det är fan. Så att jag har gått ifrån den här riksdagshuset till från riksdagshuset till Gamla stan. Ja. I tunnel. De har ju kontor där med i Gamla stan. Ja. Och de sitter och jobbar i. Där går en tunnel under dit. Ja, det är ju underminerat överallt. Så att det. Men som sagt, ring till honom. Du ger telefonnumret till våran kille. Men vänta nu. Sen är det fråga om det här om avtal med affärerna. Ja, det är ingenting som vi sysslar med. Men vet du om de finns? Bosse Jensen ligger ju på det avtalet i så fall. Om det finns. Bosse Jensen vet allt det här. Och ni vet ingenting. Nej. Det är helt otroligt. Om kriget kommer. Vi har inte, vi förmedlar det här 72 timmar då. Ja, vi utbildar hjärt-lungräddning och sånt där. Vad du ska ha hemma ifall att det hela, värme, vatten. Det är löjligt. För affärerna kommer vara tomma. Och flygplan kommer inte funka för att ta mer mat. Finns det matvarulager som kan räcka för Sverige lagrar ingenting. Det gör inte det längre. De måste sluta med det. Ja. Precis. Alla förråd kan man säga, de är nedlagda. Ja. Men militären har. Men de har börjat tänka om. Ja, de börjar ju vända. Men nu ska vi börja med skjutsrum också. Ja. Ska du liksom bygga upp det som vi har haft en gång? Det tar ju åratal. Det var ju så det är ju verkligen förberett för att göra ett stort massmord nu. Men jag sa det, skyddsrum har vi inte så det räcker till alla invånare i den här kommunen i alla fall. Så det spelar ingen roll, även med dem som ska. Du kan ju gå in och titta på MSB. Mm. Jag har varit där, det är inte mycket att se där. Eller? Finns det lister på skyddsrum? Va? Ja, men skyddsrum utan mat är ju bara gravar. Ja.
Men ja. Man klarar sig ganska länge utan mat. Det är vattnet som är värst. Ja. Och det är ju då det är maten du ska ha hemma, va? De här 72 timmarna. Det kommer inte på bara 72 timmar. Det kommer vara månader utan el. Ja, det beror på liksom vad som händer. Ja, ja. Ifall de vill det. Men jag menar, man kan ju alltså lagra hur mycket mat som helst. Jag menar, makaroner håller ju i flera år. Det är inga bekymmer med det. Ja. Det har ju jag. Jag har ju makaroner hemma så jag klarar med. Spaghetti har jag till och med också. Ja. Mm. Och vad har jag mer? Konserver. Men det är liksom inte den tanken vi har. Utan vi förmedlar då de här tre dygnen du ska ha mat och värme och allting hemma själv. Det där är så barnsligt att jag... Vatten är ju, det ska man ju alltid ha en dunk upp. Men det är för vanligt för att ha en verksamhet. Vad har ni här då? Det är vår verksamhet kan man säga som vi gör kurser och har haft kurser i. Kyla också. Vad ska du göra om det finns inget el? Hur ska du klarar ju mat i 2-3 veckor. Ja. Då behöver ju ingen mat. Nej, jag försökte 2 dagar. Blodsockret sjunker dock redan efter 4 timmar. Det var rätt oshärligt redan efter 2 dagar, måste jag säga. 4 timmar. Det var väldigt obehagligt. Ja. Man blir väldigt stressad och konstig. Absolut, ja, visst. Och människor som har redan varit i krig, som är många här också, de har säkert vana också att... Där har du ju lite grejer som du bör ha hemma när strömmen går, till exempel. Ja. Gasol är ju bra. Alltså, om man helst en fylld gasolflaska så räcker den rätt länge. Mm. Men också har du fotogenkaminer och sånt där. Mm. Campingkök är bra. Mm. Jag har en gubbe där i lördags, han hade hittat sånt där tvålågigt sånt där båtkök. Jaha. Till gasol. Ja. Perfekt, så han låg i soporna. Det tog han med sig hem. Ja. Men det här med kyla, de här kraftverken, de går ju också alla på el, eller hur? Ja, ja. De som värmer upp våra hus. Ja, ja. Några är väl eldade på flis och grejer. Mm. Antar jag. För just det där med om ifall att det inte fanns ström. Ja, det här där nere, det går ju på, det eldar de med. Det här eldar man här i Jordbro där. Där eldar man med spån och men flis. Så de kan klara sig utan el? Ja. För att driva verket? Ja, ja de kör på spån och flis och eldar. Och allt vad det är, sådär, skogsavfall och ja, det är i alla fall bra, ja. Ifall det inte finns någon flaskhals där. Oj, vi kommer inte igång för att vi inte startar batteriet. Det här är också någonting att tänka på i matbrist. Det är ett kolhydratrikt mat, rikt mat alltså. Och med kolhydrater i. Precis, för man kan inte överleva på makaroner. Nej, det kan man inte göra. Väldigt fort inte bara det här. Och så minst 500 kilokalorier per dag. För att man ska kunna fungera bra. Det finns ju... Vi har gjort Vilken syfte med det, det är ju... Här har du en bra produkt. Som ger... Kakor. Ja, när kex är det. Mm. Det finns olika smak och sånt. Men just den här sorten då innehåller väldigt mycket... Jag vet inte, kolhydrater eller kalorier eller vad det är. Det man ska klara sig på. Så är de här kexen väldigt bra. Ja, okay. Du har 25 gram, 500 kilokalorier. Mm. Men vad har ni tänkt på om ordningen? För poliserna kommer inte räcka för att... Ja, men det sysslar inte vi med. Då får du gå till kommun. För de hänvisade till er. Va? De hänvisade till er. Jag pratade med Petri Salonen och med Mary. Mary Rosberg. Ja, och de hade hänvisat till er. Ja, men vi har de här 72-timmarskurserna. Men det räcker ju inte.
Och vad jag förstod så har de inte heller kontrakt med varuhusen längre, kommunerna. Nej, det är liksom inte vårt bord. Vi, men de säger det inte deras bord, ni säger det inte ert bord. Så vi står helt ansvarslösa och helt skyddslösa, det verkar så. Kommun? Säger de att det inte är deras? Ja, Petri Salonen sa, men det får staten sköta. Staten? Ja. Ja, just det. Och staten är ju någonting som hade upplösts och blivit några företag bara. I varje fall så... Det här klistrar du på ytterdörren på insidan. Okej, okay. Men i varje fall... Jag glömmer att släcka lyset. Ja. Ja, men de här är ju väldigt dyra nu för tiden också. Så att köpa in ljus är väldigt dyrt också. Och när vi försökte få... För militärövningen är ju bra på det viset att vi kan ju kolla våra system, va? För de uppenbarligen funkar inte. De är nedmonterade och... Ja, Sverige är ju nedmonterat. Så precis. Är det bara. Ja. Inga... Vi har ingen försvar. Och så om en vecka kunde vi stå emot. Ja. Ja. Men det var Sverige utslaget. Men ja. I så fall så har vi ju rätt att organisera oss till självförsvar. Och det är där vi som urfolksföreningen har ju tänkt att... Men vi får inte ha någon vapen, vi vet inte. Nej, inte vapen. Men kuponger kan vi ju faktiskt trycka upp. Vi får inte försvara oss hur vi vill. Det är ju... Kuponger kan vi trycka upp. Och vi kan ringa runt. Men det måste ju få någon gälla också någonstans. Alltså. Ja. Vi måste ju ha ett avtal med någon, eller hur? Ja, du kan precis. Inte bara inte trycka upp dem och säga det här vill vi ha sen. Alltså. Det men det är bättre än ingenting. Det är bra början i varje fall. Men det ligger ju alltså på höger ort. Förstår du? De har abdikerat uppenbarligen. Ja, men det är så det ligger till. Och ifall de har abdikerat så får vi faktiskt tillsätta ansvarsfull handläggare själva. Nu kommer Bosse Jensen, han kommer att sluta har jag hört, men jag vet inte när. Om han går årsskiftet eller vad gör det vet jag inte. Men han kommer att ersättas utav någon antagligen. Mm. Men nu är det så att 20 000 militärer kommer hit 8:e. Det är om 2 dagar killar. Ja. Och vi vet inte vad de har för planer. På försvarssidans webbsida står att de ansvarar inte inför våra ministrar. Våra ministrar kan inte påverka dem. Nej, det kan de inte göra. Det är militären själva som sköter om det. Ja. Men vadå? Försvarsminister kan inte påverka det här som 20 000 människor som stiger upp på vår mark. Generalstaben som har hand om det där. Precis. Men i alla fall, de har lämnat, ifall det eskalerar, det kommer eskalera i så fall väldigt snart. Vi har inte tid för att vänta länge. Så vi har ett förslag att vi organiserar en grupp som knyter ett avtal med några affärer och lager, matvarulager och skapar det där kupongsystemet. Det fanns vid första världskriget, vid andra världskriget fanns det. Och just därför inte var det massdöd direkt. Va? Men som jag har hört som spådomarna går så skulle det bli ett tredje världskrig så skulle jorden utplånas. Det enda som skulle överleva var på en liten ö någonstans i världen. Ja. Ett fåtal människor. Ja, men det ska vi inte satsa på. Vi ska men det är vad spådomarna har gått på alltså. Ja, absolut. Men i varje fall... Sibyllerna som de kallar det. Så ni är ju civilförsvarsföreningen. Så ni får ju faktiskt se till att... Men det är det vi säger. Vi klarar oss själva i 3 dagar. Det räcker. 3 dygn. Det är liksom det vi ni utgår ifrån det. Förmedlar, va? Sen får ju samhällsstaten eller vem det är... De får ju ta över sen. Men det här är ju kriminellt helt enkelt. Så ni också planerar massmord i så fall? Ja, krig är ju alltid elände. Men jag förstår inte riktigt nu. Men det fanns ju 7 års matförråd tidigare. Och det var inte så stora skatter då som nu. Du har kastat konservburkar som har möglar som de har rostat. Så att jag förstår att de inte finns kvar. De har ju kastat in skatterna från befolkningen i ofantliga mängder.
Men det finns ingen skit för människor. Så det här är någon slags dödsläge som är förberedd ifall... Ska du spela in det här? Ja. Det är tillåtet inte det. Ja, men... Hur raderar du det? Nej, inte vi det. Behöver inte. Ni planerar massmord för oss. Ha? Det är så det är ifall ni vill inte knyta. Vad gör vi? Massmord. Vi? Ja. Ni är civilförsvaret. Jag har filmat de alla ansvariga. Ja, jag har alla samtal här filmat. Ja. Allt finns på internet. Ja, det ska jag se när det är färdigt. Så jag kan godkänna det. Du kan se det på internet snart. På Baltic Sea Indigenous. Ja, då får jag nog be er gå nu. Härifrån. Då vill vi inte ha mer att göra längre idag. Nej. Det är på det viset. Så är det. Försvinn. Här är det ett dokument som ni får från Östersjö Urfolksförening. Ja, det kan vi ta. Det är juridiskt dokument. Och här finns vårt förslag på kuponger. Ja, det blir ingenting för oss. Det är ingenting, Vi kan inte göra någonting. Vi har inte den ställningen i samhället att vi kan göra det. Och dessutom så finns det ett riksförbund som du ska prata med. Ett riksförbund som heter Civilförsvarsförbundet. Det ska du prata med. Ni ska förmedla det här idag. Det här är juridiskt. Ni är en juridisk förening. Ja, men vi bryr oss inte om det. Vi är juridisk förening. Du har gått till fel fot. Du är nere vid fötterna nu alltså. Vi är ju bara fotfolket. Du ska gå till huvudet. Har du inte lärt dig det? Vi ska ge till dem också. Om du ska gå till huvudet. Varsågod. Vi kan inte göra någonting. Vi är bundna av Civilförsvarsförbundets riksförbund. Nej. Du får inte vara upprörd. Men lyssna på mig. Du får inte bli för upprörd. Ja, jag blir förbaskad. Och hur ska du skydda oss? Bara för att filma. Det gillar vi inte. Det har inte vi med. Och har inte med det att göra. Nej, det har med det att göra. Nej, vi har inte med det att göra. I varje fall. Här ska ta kontakt med Riksförbundet. Gå inte in där nu också. Det här får du inte där att göra. Vi har lämnat ett dokument. Och vi har ett svar från... Ja, du har fått papper från mig också. Du kan studera. Där kan du läsa lite grann om det. Det här är så barnsligt. Det här är barnsligt. Ja, men låt det vara det då. Nej, vi kan inte göra någonting. Ni är inga barn. Ni är stora män. Ja, men det är inte frågan om det. Och ni ska ta ansvar. Så är det. För oss själva, ja. Nej. Det är det vi gör. Nej. Jo, vi tar ansvar för oss själva. Kommunen hänvisar till er. Nej, det gör vi inte. Nej, ja, men det beror på vad gäller det. Ja. Vad har ni sagt till kommunen så att de hänvisar? Försvarsdepartementets sida finns allting. Vi kan ingenting göra med kuponger eller någonting. Men då får ni ta ja, men det, jag säger, ni har gått på fel ställe. Ni måste gå till Civilförsvarsförbundet, Riksförbund. Det ligger i Solna. Gå dit men och prata med dem. Jag är generalsekreterare där. Jag har inga medel att skriva. Jag är generalsekreterare. Jag går till närmaste ort och det har ni kommun. Det går tunnelbana och buss. Hittgår kommunpengarna. De hänvisar till er. Ja, men frågan är, vad har du frågat kommun om? Vad har de sagt? Eftersom de hänvisar till oss. Hur ska vi klara några månader ifall det börjar krig nu? När ja, det är 72 timmars kurser vi har. Men 72 timmar? Vi har inte mat efter 72 timmar. Det vet vi ju ingenting om. Och varför mormonerna planerar för ett år? Och ni pratar med dem om i så fall. Nej. Jo, det tycker jag. Nej. De kanske kan dela med sig. De kanske har tagit de här styrkorna hit snarare. För de planerar för det här redan länge sedan. Vad är det? Pratar du om krig? Jag vet inte vad du pratar om. Eller den här övningen som ska vara in i stan? Kolla Försvarsdepartementets hemsida. 20 000 man. 20 000 man kommer NATO-militärer. Ja, just det. De ska ha övning här i Stockholm, ja. Alla krig har börjat med övningar. 9-11 tonen för också under en övning. Vi har flera möten eller övningar. Hela Norrland har ju haft möten där uppe. Med och Finland och Ryssland också har en övning nu, ja. Som heter Zapad. Men vi har ju haft och i Baltikum är det 20 000. Och de planerar tredje världskriget. Och det här har ju nedmonterat. Nu tror jag nog att vi är ute och ser det här, ja. Det är helt otroligt, killar. Det är inget vi... Vi kan inte göra det. Nej, vi kan inte göra det. Vi är fotfolket alltså, vi kan inte göra något. Du ska gå till huvudet som jag säger. Alltså. Inte vi kommer gå dit också. Ja, men du måste gå dit och prata med dem. Men vi har begränsade resurser och ni får gå runt också. Så att vi inte mass dör här. För jag faktiskt tar hand om era familjer också just nu.
För det kommer vara på det sättet att vi måste lösa det här. Vi måste lösa det här att vi har varuhus. Vi har på middag. Ja, absolut. I 3 dagar. Vi måste fixa så att vi har varulager. Att vi har... Ja, men då får du ju gå till affärerna. Att vi har... Stormarknader och prata med dem. I var och en. Så att människor inte börjar... Det är kris. Vad heter det? Mörda varandra och äta upp varandra. Kris. Krisberedskap i grupperna. Ja, just det. Som ordnar med kuponger i så fall, om det ska vara. Krisberedskap. Ja. Vem är de då? Här har du vad vi har. Ja. Det här är det är... Fredstida resurs, hemskyddet. Informera, hjälper polis, räddningstjänst med mera. Det enda vi gör. Rekryterar och utbildar hemskyddsombud till kommunen. Och frågan är varför filmar ni? Därför att det här handlar om liv och död faktiskt. Det här är ingen lek. Men ni borde veta vem som ska ge oss kuponger och matvaror. Vi borde inte veta det. Ni skulle ha sagt att ni filmar det här. Vi har all rätt att filma allt som gäller vår liv och död. Nej, inte. Det här är... Det här är en förening. Det har ingenting med liv att göra. Men ni behöver inte vara oroliga att ni kommer stå till svars. Ja, jag vill se det där när det är färdigt. Ni kommer inte behöva det. Adjö. För jag har inte tid mer. Jag har jobb att göra till klockan 18. Jag har bara öppet till 18. Ni kan inte hålla på med det. Det går inte. Som sagt, jag går till högre ort. Prata med dem. Vi orkar inte gå till högre. Nej, men då kan ni inte få oss då här nere. Jo, vi kommer i alla fall ringa er igen. Och finns det tunnelbana och bussar som går in till stan, det är inte så svårt. Ja, men vi måste ju göra andra saker också för att överleva. Det är som har civilförsvarsföreningen här i Malmö. Ja, vi har det. Och ni får faktiskt... Men vi har en del. Ni får hitta ett svar. Vem kommer ge oss kuponger? Och vem kommer ge oss matvaror? Det har inte vi. Vi har ingenting med kuponger att göra. Det måste ni göra. Nej. Vad sa du, civilförsvar? Vad var det för förening som har en ansvar för det då? Riksförbundet. Civilförsvarsförbundet Riks. Det var någonting mer ni sa. Beredskaps... Ja, det var krisnämnden. Krisnämnden. Det är Bosse Jensen som sitter på den. Det är krisberedskapsman där uppe. I kommunen. Så Bosse Jensen är den ni ska snacka med, inte med oss. Det är högsta när det gäller det. Ja. I varje fall. Det är det första. Nu är det så att vi ska hjälpas åt istället för att bli arga på varandra. Ja, det är det viktigaste. Vi har inte rätt på filmning, för det är inte till. Det har vi ingen rätt att göra. Ja, men det är privata jag människor. Jag skyddar alla nu. Vi är privata människor. Jag ska kunna bestämma om jag vill bli filmad eller fota. Jo, det kan vi. Det kan vi. Det kan jag visst. Och ni är det här läget. Det kan jag visst. När vi kan alla dö. Det kan jag visst. Som privatperson kan jag göra det. Det kan jag inte. Jo, men för nu gäller det liv och död för massmord. Vi måste ha tillstånd för att fotografera något. Nej, det här är fascisternas tillstånd. Och det är därför vi är i det här läget. Ja, men det är egentligen. Att sån här ansvarslöshet kan... Ja, men det är ingen ansvarslöshet. Jag talar om för dig vad vi gör. Duger inte det åt dig, då får du gå någon annanstans. Det är inte så jävla svårt att fatta det. Fattar.